jag är förvånad. Det är väl för ett nöjes skull man hör på TV. Jag är ursinnig. Ja, det är ju inte frågan. Där sitter unga flickor och hör på det här. Och man har fått en helt annan upplysning. Jag vill framföra mitt absoluta klagomål. Så tar jag av det. Ja, och här står jag i min nakenhet. Så här ser Oskarsson ut naken. Är jag inte naken så är det därför att ni inte vill se. Fantastiskt, vet jag. Ja. Vad har man att göra med att en karl klär av sig naken med TV? Och så kommer sådana här saker om lukten på negrer och allting. Vad har vi för intresse av det? Jag bor på Sturegatan så det är lite mening med vad jag säger. Men är det nödvändigt att ni säger namnet?